Ja, vi ska få prata med en tränare som jag gissar är rätt så nöjd över sitt lags prestation idag, Rickard Norling. Hur nöjd är du? Jag är jätteglad förstås. Bra, bra med många mål och 3 poäng. Och så en bra prestation tycker jag utav oss. Många fina individuella prestationer på det också. Vad är det då som gör att ni faktiskt vinner med 6-0 mot den regerande mästaren? Vi har väl kanske lite tur så där. Det ska man väl. Men vi träffar dem på en dag där kanske inte de har sin bästa och vi är ganska bra form. Så kan det bli så här. Vi har som sagt, det är några riktigt duktiga spelare där ute på plan som får till det då. Och du är inne på det, ni är i bra form. Nu krymper ni avståndet både till Norrköping och även till Malmö. Hur tänker du för den här slutspurten som väntar? Vi kör. Vi har ett uppehåll nu och sen tror jag Östersund. Och det ska bli kul att möta dem, för de kommer att ställa krav på oss tror jag, med en fin fotboll och ett bra passningsspel och offensiva idéer som är bra för fotbollen. Känns det då som att ni har chans att nå Malmö? Ja, alltså, vi ska göra ett försök, men de har ett stort avstånd och ett riktigt bra lag, så att de är nog nöjda med att vi vann idag tror jag. Jag måste också bara fråga Alexander Isak, vi fortsätter att prata honom, han ger oss anledning att göra det. Vad säger du om honom? Ja, det är en av de spelare idag som är oerhört skickliga och han får ju till det. Hans första mål är ju oerhört hög klass. Alltså det är svårt att ta emot den bollen i den farten han har på den här. Alltså det går snabbt, bollen går snabbt och ändå få till det så bra och sen nypa till den på det sättet. Ja, det gör bra spelare helt enkelt. Sen Obasis mål är ju... Ja, det är så vackert. Det måste ju vara värt ett abonnemang på C-more. Det tycker vi. Tack för idag. Tack.